heter Mattias Persson och är en av ägarna till Hällestad Svamp. Jag jobbar med marknad och produktutveckling. Det var mina föräldrar som startade Hällestad Svamp för 31 år sedan. Slutet på 80-talet. Som ett komplement till traditionellt jordbruk och svinproduktion. Som mest är vi uppe i 13-14 sorter. En svamp smakar som bäst de här dagarna att svampen öppnar sig och gör sig redo för att släppa sina fröer. Då har du ju maximalt med smak. Vi jobbar i princip bara uteslutande med grossister, både inom foodservice och dagligvaruhandeln. Vi har haft turen att få kontakt med rätt så många tävlingskockar genom åren. Vi har ju både semifinalplatser och finalplatser, årets kock. Kocklandslaget har ju VM-guld med vår skogschampinjon. Och det har ju skapat en kvalitetsstämpel för Hällestad svamp. Det som kan göra vår svamp speciellt på Hällestad är väl det vi tänker bakom hur vi vill jobba med det cirkulära både på produktion och ekonomi, ekokrav. De bitarna är väl det som kan göra vår mer speciell och att vi är stolta och driver de frågorna. Vi vill sänka vårt footprint. När vi är färdiga med champinjonen efter 20 dagar så blir det kompostjord som vi säljer vidare till jordförbättring. Det går till väldigt mycket fruktodlingar för närvarande. Håller även på att ta fram konsumentförpackningar på kompostjord. Våran svill kom till en midsommarvecka för 6-7 år sedan. Midsommarveckan är vår sämsta vecka på hela året i färsksvampförsäljning. Så jag gjorde på ett flertal olika sorters svamp olika sillinläggningar. Det är ju svill, svamp som sill, men svamp. Sen har vi svampbalsamico, svalsamico. Två sorter. Det är också temat no waste. När vi gör senapssvillen så vår lag som vi har kokat shiitaken i återanvänds inte i den. Då har vi gjort en balsamico på den istället. För att kasta ut den så har vi då skapat en ny produkt. De ligger nu på hållbarhetstest. Så att det där är lite på gång.